du kan inte sitta ner och tänka det kanske är fel, utan du ska hoppa på det. Det är fel. Och då har du gjort jävligt mycket på sistone. Och det var det jag pratade med dig i eftermiddag. Förstår du? Det är jag anklagar inte dig som person. Jag anklagar ditt sätt. Men du ska diskutera med du. Så jag var en lugnt och sansat som människa. Jag hoppar inte på mig. Men nu, lyssna på mig. Men lyssna på mig nu. Varje gång jag har hört någonting. Jeremy, kom. Vi går in i det rummet. Mm. Nu vill jag höra, nu vill jag prata med dig om en sak. Ja, men precis som du gör en scen av det först. Sen ska vi stå och prata. Nej, aldrig. Det är just det jag pratar om. Du får gärna anklaga och du får gärna diskutera saker. Men coola ner dig och gör det på ett mänskligt sätt. Hoppa inte på. Det är samma sak som du hoppar på Marcus innan du vet vad han har sagt. Du hoppar på honom, han är ju skiträtt för fan. Skiträtt? Nej, men alltså, han är ju ledsen. Han tyckte om dig skitmycket. Och du hoppar på honom där ute. Vad fan håller du på honom och så? Gör inte på det sättet. Så gör man inte mot coola. Är Filip coolare, eller? Jag är cool. Jag är fan cool hela tiden. Vet du hur det kändes för mig? Det var som om du bara stack iväg från att vara min polare. Bara drog så här. Okej, nu är inte Marcus någonting där. Nu går jag ut och sätter på balkongen och så snackar inte jag med honom. Så kändes det ungefär. Och nu kommer jag aldrig mer umgås med Marcus. Så kändes det för mig. Jag visste att det var någonting som var fel. Och jag försökte kämpa ur dig vad det var som var fel. Men gjorde jag inte det jävligt klart för dig att det var något som var snett? Jo, du gjorde jävligt klart för mig när jag väl fick det ur dig. Men det tog ett jävla tag att få det ur dig. Vad är det du vill påstå nu då? Nej, men det kändes jävligt... Vet du hur ledsen jag var alltså, när du behandlade mig sådär? Jag var skitledsen. Nej, men jag var det. Jag tog jävligt illa i mig. Puss på det. Fan. Jag försöker bara få ditt hjärta smält. Jag tycker bra om Kurt. Det är inte det överhuvudtaget.